Nobelpriset i litteratur år 2016 tilldelas Bob Dylan, som skapat nya poetiska uttryck inom den stora amerikanska sångtraditionen. Ja, det var ett mycket förvånat sus som drog genom Börssalen i Stockholm efter att årets litteraturpristagare presenterats. Hur resonerade ni? Bob Dylan skriver en muntlig poesi. Den är menad, man ska framföra den och det ska vara instrument till. Det finns en låt, det finns ett konsertsammanhang eller radio eller vad det nu kan vara. Om man går tillbaka till det antika Grekland så har du Homeros och diktare som Sappho. Och de skrev för att de skulle bli framförda och ofta tillsammans med instrument. Men de har ju överlevt som texter. Och Bob Dylan förtjänar att läsas på samma sätt. Bob Dylan har funnits med i bakvattnet av spekulationerna i många år. Men få hade trott att en musiker och låtskrivare skulle ha någon chans. Hur kommer det sig att ni ger det till honom i år? Tiden var mogen. Är den verkligen det? Ja. Om folk blir upprörda och chockade på kultursidorna? Det är tyvärr inget kriterium. Min fru kom till min arbetslägenhet och sa: jag vill att du ska veta att Bob Dylan har fått Nobelpriset, så att du inte tror att de skämtar med dig när de ringer till dig. Åh fan, sa jag då. Jag tänkte, ja, han har varit på tapeten länge. Jag trodde inte han skulle få det. Jag blev glatt överraskad. Hur reagerade du? Jag tänkte och så tänkte jag, så fantastiskt roligt för Bob Dylan att få världens främsta litterära utmärkelse. Och vad roligt för oss andra sångskrivare att vi liksom har blivit lite uppgraderade. Alltså hela formen har liksom fått en liten klapp på axeln. Va? Då behöver vi ju inte gå och tänka att det är inte lönt. Alltså. Så nu finns ju chansen för oss också kanske någon gång. Möjligen så småningom. Bob Dylan är ju både musik, text, röst. Figur. Allt detta tillsammans utgör ju konstverket Bob Dylan. Med sin person, sin röst, sina texter, sin musik, sina musiker, sitt samband, så har ju Bob Dylan haft ett ofantligt inflytande. Inte bara på den generationen som jag tillhör eller den generationen som han själv tillhör, utan Bob Dylan har ju en publik och ett inflytande över hela världen och i stor utsträckning också bland dagens 20-åringar. En del kulturpersonligheter är väldigt upprörda. Per Svensson säger att det här är en skandal, det är som ett dåligt skämt. Det är oerhört deprimerande att en troubadur får Nobelpriset i litteratur. Där fick vi. Men vad säger du om den kritiken? Ja, mycket stor respekt för Per Svensson. Jag tror att det är första gången jag har sett honom snudd på arg. Och det kan jag väl tillåta mig att le lite åt. Men är det litteratur? Är Bob Dylan litteratur? Men hela vår litterära tradition kommer från barderna. Eddan, Odysseen. Allt är framfört till musik vid lägereldar. Så jag menar, då får man väl öppna ögonen lite till. Här inne är det. I åratal låg de bara i en stor hög i garderoben. Lars-Åke Turessons gamla bilder från fotograftiden på 60- och 70-talen. Men så småningom började döttrarna tjata om att han borde skanna in bilderna. Och vad gör man? Man måste ju visa sin goda vilja ibland när man har uppfostrat sina döttrar. Så det blev en skanner och det ska de ha all heder för. Jag har ju fotograferat nära på 100 internationella artister och över 200 svenska artister.
Och i boken så presenterar vi några över 80. Och hur lång tid tog det sen att skanna in hela denna fotoskatt? Ja, jag har hållit på med det här i 3 års tid. Ja, ur sitt omfattande arkiv om 65 000 bilder har Lars-Åke Turesson valt ut 614 till fotoboken Ikoner. De flesta har inte publicerats tidigare, som den här på Agneta Fältskog och Björn Ulvaeus när de pussas. Hur kan man ta en sån bild? Ja, jag kände ju dem ganska nära och hade fotograferat dem vid flera olika tillfällen. Så de var inte berörda av att jag var där överhuvudtaget. Det var inte så många som var intresserade på den tiden att fotografera de här artisterna. Och de artisterna var ju inte kända överhuvudtaget på den tiden. Nu idag är de ju ikoner, det var de inte då. Pratade Rolling Stones där i deras loge på Kungliga Tennishallen 1966. Man går runt där och tar det lite lugnt och för en dialog med dem och tar några bilder då och då. Jag tror det kanske är hemligheten också, att inte vara för stökig och vara för påträngande. En annan musikikon som Lars-Åke Turesson efter en presskonferens i Solna 1966 lyckades fånga med ett ovanligt leende på läpparna är Bob Dylan. Precis innan bilen startar så stoppar jag ner kameran i takluckan och fångar in hans skratt. Han blev hemskt nöjd med presskonferensen tydligen. Och mig vetligt har ju inte jag sett någon bild på honom sedan 1966, sedan han skrattade då. Vad tyckte de om att du stoppade ner din kamera i takluckan? Var de med på det? Jag tror inte de reagerade på det överhuvudtaget. För det var ju sån där ögonblickshistoria som man gör. Har du någon kläm på hur många bilderna i boken som inte har publicerats tidigare? Ja, det är många, många, många bilder som inte... De flesta har inte varit publicerade kan man säga.